Okej, jag tänkte visa mitt kontor för dagen. Här har jag min, nu kollar jag i spegeln, min vattenfontän. Den har en feature, man får varmt vatten, man får kallt vatten. Det är superbra, för där sitter jag och jobbar. Och då kan jag där dricka lite vatten så. Och fylla på om det behövs. Sen har jag en jättebra feature på mitt, i mitt lilla krypin här. Och det är den här. Den säger, stör ej. Jag är viktig. Jag har viktiga saker för mig. Nu kan ni störa. Och så kan man välkomna för besök. Så att om det är någon som vill komma in så kan de komma in. Vill de inte komma in så kan jag stänga om igen. Och för att vara extra effektiv så går det ju ganska rätt att spola när man är på mitt. Och som alltid, glöm inte bort att subscriba. Eller inte subscriba här. Gå till Lilltorp istället. Det är där allting händer från och med nu. Så här kommer bara lite små videos upp. Lilltorp.nu